Välkomna till fotoboksbyte. Vi har låtit två fotografer byta sina fotoböcker och så ska vi ha en diskussion omkring detta. De som pratar idag är Elin Berge och Monica McDonald. Elin Berges bok heter Awakening. Den kom ut på Max Ström lite tidigare i år, och Monica McDonalds bok heter Hals, och det är André Fré Editions, ett franskt förlag. Och ja, jag skulle säga det här också, att det här är ett samarbete mellan Landskrona Fotofestival och Svenska Fotografernas Förbund. Närmare bestämt fotoförfattare som är en sektion där. Men nu lämnar jag ordet till er. Får ni diskutera de här böckerna och se vad ni har sett och vad ni kan ha för tankar omkring det. Varsågod. Tack. Vem ska börja av oss då? Jag kan visa din bok först. Ja. Får du säga något? Jag har fått den här boken av Monica skickat till mig, som är din senaste bok som heter Hals. Och jag har tagit mig an den idag och känner mig väldigt nyfiken på att prata med dig om den här boken. Så kan du inte bara börja med att säga lite kort vad den handlar om? Jag går väl ganska mycket från projekt till projekt utan att jag egentligen vet kanske vad det handlar om från början i, liksom, i det här initiala arbetet. Liksom. Men jag har alltid varit ganska nyfiken på män. Jag gillar män. Jag gillar också det här med att liksom kanske nyfiken på ett sätt som där jag går in med dem i ett ganska isolerat läge där jag har fotograferat dem och också kanske ganska fria från berättelser, så att säga, liksom, utan att de är ganska enskilda bilder, men fotograferat dem med där de är ganska avskalade. Det är hals också i en titel, det betyder ju avskalad till exempel, eller skrov. Och jag har gjort dem på det sättet att jag använt mannen att också kanske fotografera dem som objekt mer än kanske något berättande, eller med en lekfullhet också som jag gillar hos de här männen som jag har träffat. Men jag har inte gett dem så mycket utrymme, utan jag har tagit hand om dem och liksom velat skapa ett förhållande mellan mannen och mig, fast jag inte har liksom integrerat med dem så mycket. Och sen har jag då blandat in lite insekter som liksom också på något sätt har ett symboliskt värde för boken. Mm. Så. Sen du då, Elin, som jag också är jättenyfiken att prata om. Du har ju gett ut på Max Ström förlag Awakenings. Ser man den? Där kommer en hel figur. Mm. Så den har jag tittat på och har också väldigt mycket frågor kring. Så då får du berätta. Ja, Awakening är en dokumentation av en slags, jag kallar det för väckelserörelse, men en form av så här feminin väckelserörelse som består av kvinnor som tror på ett återkommande av en gudomlig feminin kraft. Att det finns idéer om att vi är i någon slags paradigmskifte just nu där patriarkatet håller på att falla och att kvinnor reser sig världen över. Och att det här är liksom på grund av att gudinnan återvänder. Så att det jag har gjort är att jag har fotograferat i Sverige och i Finland. Och har
besökt olika festivaler och workshops och retreats där kvinnor ägnar sig åt det här liksom, i olika ritualer och ceremonier. Ja, så det är liksom ingen organiserad rörelse, det finns ingen guru, det finns ingen bok som man följer, utan det är liksom mer ett fenomen eller ett nätverk som verkar uppstå liksom ibland lite oberoende av varandra liksom på olika platser. Men att det jag såg som var gemensamt var just det här talet om det feminina uppvaknandet. Ja, så det är liksom en slags dokumentation av det. Mm. Mm. Men du, för jag bara tänker på din bok över det här med hur många kvinnor det är med i varje sån här grupp. För att jag menar, du, är det liksom typ 10 stycken i varje grupp? För det är bara det att jag bara har en sån fråga. Det handlar inte så mycket om fotografi, utan bara nyfiken på själva de här grupperna. Alltså vissa retreats eller workshops som jag har varit på har typ varit hemma hos någon kvinna, och då kanske det bara har varit 8 stycken. Okej. Så det har varit allt från det till liksom festivaler som har pågått i flera dagar där det har varit över 100 kvinnor. Mm. Det har varit liksom väldigt olika. Jag har försökt också hitta så här olika, ja men att det var spännande tyckte jag att vara dels hemma på väldigt intima så här nivåer eller typ på en festival. Så det skiljer sig lite. Och jag menar, alla de här kvinnorna i boken hör ju som inte ihop på något sätt, utan de ses ju på olika platser, och vissa har liksom återkommit på olika platser, men annars är det ju på olika platser i Sverige och delvis i Finland och sådär. Så att, mm. Mm. Men känner du att du blev... Var det liksom av ren nyfikenhet kring... själva idén kring riterna, eller var det själva idén kring ämne av att en gudinna ska uppstå igen, eller vad var det som liksom drog dig till själva, var det för att dokumentera eller för att du själv liksom ville ingå i den här gruppen och var nyfiken på? Faktum är att den här, liksom det här fenomenet som jag har dokumenterat, det stötte jag faktiskt på av en slump. Jag har ju i mina tidigare projekt ägnat mig åt att fotografera liksom kvinnors världar. Men i det här projektet hade jag faktiskt inte tänkt göra det, utan jag var mer intresserad av religion. Och alltså Awakening ingår i ett större gruppprojekt som det nordiska fotokollektivet Moment som jag är med i höll på med, där vi ville liksom närma oss Norden och bilden av Norden på olika sätt. Och, så min grundidé från början var att kroka tag i det här med att vi är så pass sekulariserade. Sverige är ju ett av de mest sekulariserade länderna i världen, 2 efter Japan. Och att vi är det mest individualistiska landet i världen. Det är liksom 2 kännetecken för Sverige. Så att jag utgick från det, och jag är personligen intresserad av religion. Alltså så här, att jag tror att vi kanske har förlorat någonting i vårt samhälle. Så att jag kände att jag var nyfiken på var man skulle kunna hitta andlighet idag. Mm. På vilket sätt. Och liksom en slags andlighet som då passar den sekulariserade och individualistiska svensken. Och då kom jag in på det här med ny andlighet och började läsa massa om det. Så att jag hade tänkt egentligen ge mig ut och försöka dokumentera någonting sånt. Men sen följde sig så att den första liksom festivalen som jag själv kunde åka på var en festival bara för kvinnor. Och det tyckte jag kändes ganska skönt, så här, för att jag tänkte att jag kunde känna mig trygg bland andra kvinnor. Så det var liksom bara därför. Men sen när jag väl kom dit så förstod jag liksom att det här var någonting särskilt. Och jag tyckte det lät väldigt spännande med det här talet om det feminina uppvaknandet. Så att det var inte att jag aktivt sökte mig till det, utan jag råkade bara trilla in i det. Mm. Kan jag väl säga. Mm. Men det jag tänkte på med våra böcker är ju att jag menar, de är väldigt olika på många sätt, men
båda handlar ju väldigt mycket om kropp. Mm. Och jag tycker det är så spännande med din bok för att det är så ovanligt att se den manliga kroppen fotograferad på det här sättet. Dels som ett objekt som du sa, men också att se mannen placerad i... Alltså, det känns som att så här, i vår kultur så brukar man så här, förknippa kvinnan med naturen och liksom, kroppen. Medan den manliga sfären är så här, intellektet och rationaliteten och så här. Och här har du liksom placerat dem dels i naturen med sina nakna kroppar. Men också att man får, ja, men det är väl de här insekterna också som gör att man tänker liksom, på naturen och djuren. Och liksom, ja. Det känns väldigt ovanligt att se män... Så. Och jag blir så nyfiken på liksom, var det här någonting som du hade tänkt från början eller hur växte det fram? Nej, för det har jag nog aldrig tänkt på att männen står för det intellektuella och kvinnor mer för natur. Jag har nog jag vet inte, det kanske är bara att jag inte har tänkt på det. Eller också för att jag inte har jag har en helt annan bild av mannen som är liksom den här lite mer basala liksom, på något sätt. Men det kanske också handlar om de vänner jag har eller de, inte, jag vet inte riktigt. Men jag bara kände att jag tyckte vi behövde en bild av mannen som någonting annat som handlar mer kanske om just de här basala känslorna av romantik, drivkraft, kanske längtan, isolering i sig själva, den här mjukheten. Som jag tycker liksom har saknats ganska mycket när man pratar om män och som jag tror ändå jag känner mig ju inte direkt att jag tillhör en sexualitet själv liksom. Jag är ganska ointresserad av det liksom. Jag känner inte att jag direkt, även om jag är född som kvinna, så tycker inte jag att jag tillhör liksom inget kön, så tycker jag själv. Men jag ville nog bara använda mannen som det som vi inte ser så ofta, det stämmer. Och också då använda dem i miljöer som jag tycker passar mannen och även mitt eget sinne liksom för hur jag ville se dem. Mm. Så det var nog så jag tänkte lite. Och använt musik, jag använt konst, jag använt liksom alla möjliga inspirationskällor till just att få fram bilderna. Mm. Visst är det också så här, ja men vilka är de här männen? Jag kanske ska... Det är väl många män, jag vet inte hur många du har fotat. Men... Ja, nej men alltså, de är bara... Män som jag har fått kontakt med eller också vänner, vänners vänner. Det har ju inte varit så lätt kanske att få tag på de som liksom ställer upp helt frivilligt. Att dels kanske bli fotograferad på ett sätt som inte är kanske så där jätte... vad ska man säga, där männen inte är så där jätte... de är attraktiva tycker jag. Men de är ju liksom i 50-årsåldern och de är ju inte perfekta kroppar på något sätt. Nej. Det har de ju inte. Och det är det lite som jag också har velat liksom få fram, den här lite känsligheten. Liksom, va? Utan att på något sätt driva på den saken alldeles för mycket. Det är ju ganska många som uppträder i så här kvinnokläder, va? Nej. Nej? Ingen av dem. Vad är det här för... Jag tyckte det var olika trosor och... Ja, fast det där är... Ja, det kanske är kvinnostrumpbyxor.
Jag vet inte. Det kanske är det. Men hur går en sån här fotografering till? Vill du säga något om det? Ja, alltså när jag kommer till dem så, eller de kommer till mig, då så har jag en bild i huvudet som jag har bestämt ungefär vad det är jag är ute efter med just den personen. Därför så är det ju viktigt också att jag på något sätt vet deras liksom, vad de har för kanske gränser, så att man inte bara liksom kör på liksom sådär. Fast jag kanske gör det ändå. Jag tror jag jobbar ganska hårt med dem när vi väl träffas liksom. Jag ger dem en idé som jag har. Sen börjar vi fotografera, och från den idén så går vi vidare till att de själva faktiskt gör bilden. Och sen att det är jag som vet när jag har den, och då fortsätter vi där. Vi jobbar ganska intensivt i kanske 2 timmar per bild eller så. Och sen så är det lite kanske ibland att jag får komma tillbaka och ta en ny bild eller liksom göra om bilden. Så att vi får ett ganska intimt umgänge också. De blir ju liksom, vi har ju liksom kontakt efter det att vi är klara med fotograferingarna också, för att man blir så pass intimt involverad i varann liksom. För det är ju inte bara de som är intima, det är även jag som är intim med mina tankar och vad det är jag vill fotografera. Vad händer här? Vilka är det? Det är 2 stycken som, ja, vad ska man säga om den? Det är ju bara, jag tycker att det är bara en väldigt vacker bild. Där de vilar lite i sig själva. Jag drog sig jättemycket till den här. Den är som så öm och, ja, den är ensam samtidigt. Alltså. Jo, den är öm. Den är väldigt fin. Jag tycker väldigt mycket om den själv. För den har någon, det är ju formen också såklart. Kanske också hur den är fotograferad. Att den är liksom, man ser lite vardagsgrejer och kök och sådär. Att de plötsligt bara har fallit ihop liksom på golvet. Men jag tänker också på din bok. Nu har jag ganska stora lappar här, så det ska jag ta bort. Men, för jag tänker också i din bok. Du har ju också, du använder ju också kroppen. Som den här till exempel. Syns den? Den är ju också de här lite surrealistiska. Eller hur? Lite surrealistiskt, lite mycket natur. Utan att det kanske är någon som är med i bild. Samtidigt som de här, med den här urtids, som jag tycker är lite så här vikingatids, att man går tillbaka till de här asagudarna liksom. Den associerar jag ganska mycket med på något sätt den här styrkan liksom i kvinnorna. Och även den här väldigt intima bilden. Och det är väldigt, jag tycker inte väldigt mycket på den där bilden när jag tittade på en av dina bilder. Okej. Jag hade något. Jag ska visa den på den tog vägen. Lite samma uttryck. Ja, just det. Precis. Ja, det stämmer. Just det. Det stämmer. Ja. Det stämmer. Ja, men i mitt projekt så, alltså, det är ju inte iscensatt på det sättet att jag hade en tanke med liksom att det skulle bli som det blev, utan jag har ju liksom varit med och dokumenterat. Men kroppen är ju väldigt viktig i den här rörelsen, något slags, alltså, att vara i sin kropp och att stå för sin nakenhet och sin sexualitet är ju som en del av frigörelseprocessen. Precis. Och det kändes ju viktigt liksom att dokumentera det.
Du har väldigt många bilder i boken också. Den är ju liksom ganska uppdelad i 4 olika kapitel. Ja, precis. Jag tog intryck av idéer från den här rörelsen. Alltså, de har som tankar att kvinnor är cykliska i sin natur. Att vi i det patriarkala samhället har glömt bort det. Så att de menar ju på att kvinnor styrs av menscykeln mycket. Och även att det finns relation till månens cykler och sådär. Så att jag stötte helt enkelt på idéer i den här världen där man menar att en kvinna är egentligen 4 olika faser i sin menscykel. Så att under en månad eller en sån cykel går man igenom olika faser och att de är väldigt olika. Så att varje kapitel är en sån fas. The Maiden, The Mother, The Enchantress och The Crone, som är liksom namn på 4 arketyper som representerar de här faserna. Och jag tyckte bara att det blev, för att du vet, har man varit runt och dokumenterat olika ritualer och ceremonier efter ett tag, så blir det bara samma bilder om och om igen. Ja. När jag kom på det där kapitelindelningen, så kände jag att jag hittade en struktur och en form för hur berättelsen skulle liksom komma fram i boken. Och då blev det också lättare att hitta, liksom, mer aktivt leta bilder. Ja. Ta lite mer kommando. Alltså, i början av en process är jag väldigt så öppen och bara försöker göra mig själv så här, nästan, jag har en känsla att jag vill gå in nästan ett barns seende på någonting, att man är i någonting som är helt nytt för en, man försöker bara ta in. Men efter ett tag, jag jobbade ju med det här i 2 år, efter ett tag så har man lärt sig så pass mycket, man har liksom bearbetat massa intryck, och då kan man ta lite mer kommando över berättelsen. Just det. Så då kunde jag börja leta liksom, ja men The Maiden är liksom den unga kvinnan, våren, vet, det fanns massa olika grejer jag kunde kroka i för att försöka hitta. Jag kunde till och med leta ansikten, ja men där har jag en. Just det, precis. Det var ett väldigt bra sätt för mig att komma vidare. Men du, jag tänkte på liksom, när du säger sådär att du letade i, för att få fram de här 4 kapitlen. Fotograferar du jättemycket och sen att du letar efteråt? Eller vet du ungefär vad det är du ute efter när du, redan när du fotograferar? Ja, alltså i början visste jag att jag ville göra någonting om andlighet. Ja. Men att jag skulle säga att det startar nog ganska mycket i en ren nyfikenhet för mig. Att jag, alltså jag drar mig till ett ämne som jag vill veta mer om. Ja. Och så försöker jag vara liksom väldigt öppen och bara ta in den första tiden. Men sen kontinuerligt så läser jag ju väldigt mycket. Jag försöker ju få tag på massa litteratur om religionsvetenskap och liksom försöka läsa forskning om vad säger forskarna om det religiösa landskapet i Sverige idag. Typ, på olika sätt. Alltså att jag har mina intryck från platsen där jag har varit och jobbat, men också att jag försöker ta in liksom via kunskap från andra håll. Mm. Så att jag får mig att titta på mina bilder på ett annat sätt. Och i den processen så kan jag ju ha mer och mer idéer längre fram. Ja. Men från början har jag inte, då är det mer så här att kasta sig in i någonting. Ja. Och försöka förstå, vad är det här? Ja, för det kändes som i början så är det, ja då är det ju liksom som porträtt först, och sen så är det ju som jag kan känna lite så här att man liksom ser något lite så här, att du betraktar på lite distans liksom, som någon form av liksom att komma närmare in, och sen mot slutet så kan jag tycka nästan att det liksom är som att du liksom kommer tillbaka in. Eller är det liksom någonting som jag bara
Nej, eller att bli mer skarpt på något sätt mot slutet. Förstår du vad jag menar? Det är nog den här att jag vill berätta efter de här olika faserna. Ja. Det blir ju väldigt intensivt mot slutet. Ja. Kapitlet som heter The Enchantress, som är det näst sista, det tycker jag är det mest intensiva kapitlet. Ja. Det representerar kvinnans PMS-fas och ska vara liksom en tid då man går in i sig själv och man söker i sitt mörker, och det liksom representerar den vilda kvinnan nästan på gränsen till galenskap ibland. Så att jag tror att det är mer det du ser än att jag liksom börjar på ett avstånd och sen kommer närmare och närmare. Så kan det ju vara i en dokumentprocess. Det är väldigt vanligt. Men i det här projektet så var det helt tvärtom. Ja. Jag kastades in i det och det var det mest intensiva jag någonsin har varit med om. Och att jag kunde dokumentera det på en gång. Mm. Så det följde inte riktigt den... Inte den, nej. Det vanliga som du beskriver, att så här i början känner man sig för lite grann så närmar sig, utan jag bara ramlade rakt in i det och att det blev super. Mm. Men hur är det för dig då? För jag menar, dina bilder är ju också väldigt liksom intima och privata. Så hur väl känner du de här personerna? Eller hur liksom jobbar du dig fram till att du får det här förtroendet från dem? Ja, alltså en del av dem känner jag ganska väl, även om jag inte har fotograferat dem, så kanske jag känner några stycken ganska väl. Några känner jag väl inte kanske så där jätteväl. Som han i kostym där, han har jag aldrig träffat för. Men liksom jag... jag tror att jag är nog ganska snabb på att liksom, vad ska man säga, klara mig själv. Liksom. Att jag är ganska låg, vad ska man säga, jag försöker att... Jag är ganska osäker som person och jag tror att det kan man nog se ganska lätt när man träffar mig. Så jag tror att det är nog en hjälp för dem som kanske jag fotograferar. Mm. Och då blir det ju liksom att man bygger upp ett annat slags, eller man bygger upp ett liksom ge och ta förhållande liksom, att ja, men om du gör så här, då kanske jag kan liksom stå där eller där, och att man bygger om hemma hos folk liksom, så de är med i en process liksom där jag fotograferar, så det känns nästan som att de själva kanske, för de är med. Mm. Jag bestämmer hur bilden ska se ut. Men jag tror att det är det som kanske gör att vi får den relationen. Liksom. Mm. Och det är nog min vilja också att det ska vara så. Det där känner jag igen jättemycket. Att så här, jag är också liksom väldigt osäker så där, och att ha inte heller några problem att bjuda på min egen sårbarhet, om man säger så. Nej, just det. Och det tror jag, eller det känns som att, som du säger, att det blir mer en form av givande och tagande då, än att man bara är den som dundrar in och liksom tar för sig av någonting, utan att det blir ju någonstans. Nej, jag har nog inte ett sånt... Jag kan nog inte fotografera så, tror jag. Det är ungefär som att jag går aldrig runt med kameran. Det vet inte jag heller. Det är liksom, jag känner att jag gillar ju inte kameror. Jag tycker inte om fotografi överhuvudtaget. Jag tycker inte om att fotografera. Nej, men alltså, det är nästan på gränsen att det är så. Men jag har det där behovet att berätta en berättelse, så råkar det bara vara så oturligt att det är med kameran som jag har liksom bestämt mig för att det är det som jag ska använda som verktyg. Liksom. Men jag går aldrig runt med kameran ute på stan, eller jag fotograferar sällan mina barn ens. Liksom. Alltså, jag samvete på den enda fotografen i familjen vägrar ta bilder. Precis, lite så med också. Men sen så när jag väl, jag har ju ganska
eftersom jag jobbar med ett annat jobb på heltid så har jag, och sen har jag barn på halvtid, då blir det väldigt sådär begränsad tid. Och det kanske du också har eftersom du jobbar med kanske liksom mera, utan att jag vill säga det egentligen, men kanske mer dokumentärt än vad jag gör. Jag vet inte. Mer projektinriktat. Vi är projektinriktade båda två, tror jag. Men i alla fall. Men att då jobbar jag ganska intensivt med att boka ett schema liksom, som jag kör med de här där jag gör projekten. Och sen så vilar jag från kameran en vecka. Så ja, det är nog så jag gör. Men jobbar du väldigt intensivt så där hela tiden med ett projekt varje dag, eller är du... Jag tror att det kan likna på ett sätt, alltså att man går in väldigt intensivt periodvis. Alltså i det här, alltså med Awakening var det ju så att jag var på olika retreats och festivaler som skedde på olika tillfällen, och då dök jag in i det då, och så var jag helt uppslukad liksom, och sen så åker jag ju hem och kan ha några veckor utan att liksom ta några nya bilder. Men jag blir nog, alltså jag är väldigt projektinriktad på det sättet att när jag dyker in i ett projekt så är det som att gå in i en förälskelse, att jag bara blir helt uppsatt av det, och så har jag det i tankarna hela tiden. Så även om jag inte jobbar med det hela tiden, för jag gör ju också andra saker, jag försöker försörja mig på med liksom andra uppdrag och sådär. Men det lämnar liksom aldrig mig. Projektet som jag håller på med just nu. Nej, det lämnar nog inte mig heller, men jag jobbar inte med det hela tiden. Jag jobbar nog kanske, alltså om jag vill, alltså det är ju, jag har ju sånt motstånd också mot att fotografera, så det är liksom är nästan så att man blir lite illamående liksom innan man ska gå till någon och jobba. Jag tycker det är jättejobbigt. Men sen, jag tycker ju om den här processen att välja bilder och kolla och liksom bygga upp en berättelse. Det tycker jag är jättespännande. Det är min favoritdel av processen också. Alltså när man får sitta och då tycker jag att man kopplar på sin konstnärliga sida kanske allra mest och liksom ser vad man har gjort. Och ja, det är väldigt mysigt tycker jag. Medan att vara ute och möta människor och liksom delta med folk. Jag är egentligen ganska blyg. Jag tycker att det kan vara utmanande det här med att vara med människor. Jag tror inte man kanske tror det, men så känner jag. Och ja, det är verkligen, men det är också kul med ett projekt att det är så olika, de olika delarna av ett projekt är så olika. Så jag menar förarbetet när man tänker och man fantiserar vad det är man ska göra, och sen när man är ute och tar sina bilder, det är något helt annat, och så efterarbetet. Jag tycker om att det är så dynamiskt, att det är liksom de olika delarna i ett projekt eller en process liknar inte varandra. Jag håller med. Ja. Tekniken då? Tekniken som vi båda verkar tycka illa om. Men använder du analogt eller är det, nej, det är digitalt va? Nej, jag kör analogt. Analogt? Ja, jag har en kamera som jag fick av en fotograf någon gång för att den var så här utdaterad. En mellanformatskamera, Pentax 6-7. Som jag använder till mina projekt. Och det är så himla konstigt att jag bara fortsätter hålla mig fast vid den. För jag tycker inte att jag hittar mitt sätt att fotografera med någon annan kamera. Jaha. Så ja. Du kör bara analogt alltså? Ja, inte på allt jag gör. Nej, men jag tänker på bokprojekt. På mina projekt vill jag göra det. Jag har kanske något projekt som är gjort digitalt. Men ja. Men du då? Nej, jag kör digitalt. Men jag längtar ibland till det analoga. För jag var analog från början. Så jag kan längta tillbaka till det analoga jättemycket. Just där att kunna bara inte smattra på. För att det kan man ju inte göra med film. Nej. Liksom en annan...
det behåller någon form av magi ändå. Alltså, mm. Det är en magi, absolut. Titta direkt eller liksom visa vad man har gjort utan att det är där som en liten hemlighet. Mm. Jag tror ju fortfarande efter alla år att det inte ska vara något på filmen. Precis. Men ja. Nej, men jag håller på med ett nytt projekt och där kanske jag kommer att delvis ta analogt igen. Bara för att jag längtar tillbaka till den där negativ känslan och packkartor. Och... Mm. Det här var ju jätteintressant att höra. Jag vet inte hur jag skulle kunna komma in i det här samtalet. Men jag skulle vilja höra lite grann. Era böcker har ju kommit ut nu och varit ute på marknaden en tid. Och Monica har väl också gjort en utställning. Jag vet inte, har du också gjort en utställning? Eller? Nej, jag hade några bilder i det här Almost Perfect-gruppprojektet som har visats. Ja. Ja. Inte en hel utställning med bara det här. Nej. Vad får ni för kommentarer om era böcker? Ja, alltså jag tror att för mig så blev det ju lite olyckligt med corona eller covid-19. För att jag hade vernissage i Paris 2 dagar innan landet slog igen liksom. Så att det gjorde ju att 2 dagar efter vernissage så gick det inte att besöka galleriet. Och jag tror att vi har liksom försökt att hålla inne på boken lite också, för att det är liksom ingen, det är lite svårt att få ut den just nu. Men jag har fått lite respons ifrån den och det är ganska spännande recensioner och så liksom, av att kanske just det här med att män inte har blivit fotograferade på det här sättet, precis som Elin också säger. Så att det är väl ungefär det som jag får respons på, att det liksom är kanske också att det inte är någon kvinna tidigare fotografiskt som har fotograferat män på det här sättet, om man inte har en relation till mannen, kanske gift, eller att man fotograferar någon man som liksom är i något speciellt skede i sitt liv och sådär, utan det här är bara män som mer som enskilda bilder. Men nu så öppnar den upp på Gallerivy igen, så vi ska ha en ny öppning i september, så den kommer att få hänga ett tag till där i Paris. Och det är ganska skönt. Mm. Mm. Ja. Men skulle inte du visas i Arl också på... Jo, jag skulle ha en sån här screening där. Det var lite samma för mig, att corona kom ju bara några veckor efter att boken hade kommit ut. Mm. Så det blev en del inställda liksom, talks som jag skulle göra och så. Mm. Men, nej, men responsen på min bok, det är så olika hur folk reagerar såklart beroende på vilka det är som ser. Men en grej som jag tycker har varit intressant är att, eller jag märker att den väcker väldigt mycket nyfikenhet. Att så här, folk ställer så mycket frågor om vad det här är förstås och så. Men också som har varit en grej som återkommit är att många kvinnor har en liksom nästan lite skamfylld längtan efter det här. Att det känns som att så här, man vill inte egentligen att man ska... Alltså att det väcker någonting hos dem. Någon form av längtan som de egentligen inte vill erkänna. Så att det blir liksom en inre dialog hos många. Där jag tror att bilderna rör dem på ett sätt som de kanske inte trodde. Mm. Mm. Ja, nu har vi pratat ganska... hör ni mig? Ja. Det fungerar. jag tycker det här var jätteintressant att höra. Jag blev helt tagen. Men vi sa att vi skulle prata i 30 minuter ungefär, och det har vi gjort med råge. Så att jag får tacka er så mycket. Och
så vill jag bara säga igen då att det här, de här små filmerna, det kommer två filmer till. De är ett samarbete mellan Landskrona Foto och fotoförfattarna inom Svenska Fotografers Förbund. Och fotoförfattarna, de vill stärka den fotografiska litteraturens ställning i Sverige. Och man vill stödja fotografer både inom och utom förbundet som ägnar sig åt bokutgivning. Det är viktigt att komma ihåg, för att det är många som säger att, eller som tror att det, man ska, måste vara med i Fotografernas förbund för att få någon hjälp med sin bokutgivning och sånt där. Men det är inte sant, utan man kan vända sig dit och komma med frågor och olika saker om kontrakt och sånt där. Ja, med detta sagt så får jag tacka, och det var jättefint att höra era tankar omkring detta, och då säger vi hej då. Hej då. Hej då.